Sofia Wenfeldt, första träningen med A-landslaget. Hur kändes det? Det kändes bra. Det kändes jätteroligt. Sen är det mycket nytt och mycket nya samarbeten och spel och så. Men jätteroligt. Smäller de på mer än hemma i H65? Ja, men det får man absolut säga. Det är ju jättehög kvalitet på alla spelare. Så att, det går fort och det är tufft spel. Så det är roligt. Hur hinner du förbereda dig inför imorgon med spelet? Ja, jag får väl plugga lite. Jag har fått lite hjälp nu med lite kombinationer och sådär. Så jag ska plugga igenom och gå igenom dem lite. Och sen så blir det video ikväll och imorgon på Serbien. Så att, det ska nog gå bra. Vi är här i hallen där vi ska spela imorgon. Vad är tankarna om den här hallen? Nej, men jag tycker den är jättefin. Fräsch och stor. Rund är den. Så att det blir nog bra tryck här imorgon. Tror jag verkligen. Vad kan du om Serbien? Jag ska inte ljuga, så just nu inte mycket alls. De spelar ett aggressivt 5-1, växer ut i ett aggressivt 5-1 ibland. Det är det jag vet ungefär. Men jag hoppas att videon ikväll och imorgon ger mig lite mer klarhet. Kanske öppnar upp ytor bakåt för dig och Anna? Ja, men förhoppningsvis. Förhoppningsvis. Mm. Hur kul ska det bli att spela i landslaget, A-landslaget? Alltså, det är skithäftigt. Det är en dröm sedan länge som går upp för huset, så det ska bli jätteroligt. Har du koll på vilket nummer du ska spela i? Ja, jag fick reda på det igår. 35. Det blir bra nummer. Samma som Andreas Nilsson har i herrlandslaget. Vad ser du för likheter mellan dig och Andreas, förutom numret? Ja, det vet jag inte riktigt. Vi är väl mittsexer båda två kanske. Nej, men det känns som att ett bra nummer. Jag ska försöka bära det och göra det rättvisa då. Stort lycka till! Tack så jättemycket!